När man väl kommer, nej, kom in. Ja, men då har jag haft min lägenhet. Ett typ Oslo och Majorstaden. Visst är han svinig, säger man nu tycker. Vad svinner du? Ja, tack. Ja, det är typ jag som bor här då. Där är typ mina köksluckor. Alltså de är assvunna de också. Jag hoppas att du aldrig kommer använda dem och typ käka hemma liksom. Nej, men självklart inte. Jag har redan beställt en prenumeration på Tappars restaurangen här bredvid. Så de kommer med frukost varje år. Assvunna. Ja, men typ så här är det. Alltså att man kan bruka råden här. Och här. Så ska jag mörda Carl Fredrik ikväll. När vi kommer hem och är dritfulla så ska jag bara stära halsen av. Lille lår. Så bra.